Det här är Vakna med Energy. Live vid kanal 5 och på radio. Vakna med Energy. Vi pratar sportkläder. Det gör vi. Och vi hade väl en hel del grejer kvar som ja, du ville visa. Ja, som vi inte hann med. Vi måste ju också prata om retrotrenden såklart. Jag menar, här kommer den. Nu är det här ett par tjejshorts, men det finns ju liknande för killar också. Jag tycker de där är svinsnygga. De där på Jakob, jävligt snyggt. Eller hur? Ska vi ta och prova, eller? Jakob måste ha ett par riktigt korta när han ska springa Lidingöloppet sen. Ja, det måste jag. Ja, det är klart. Kommer se svinigt. Det ser ut lite så här 70-tal basket Harlem. Precis, och så har du då den här lilla. Snyggt. Men det är mer 80-tal. Det här är verkligen 80-tal. Ja. Alltså... Men snygg, snygg färg basket. Framförallt. Ja, men visst är det det. Plus att man kan låtsas att man inte har linne. Vad säger du? Man kan låtsas exakt. Att man inte har linne. Ja. Men det är en tröja. Med det. Ja, precis. Nej, men mycket, väldigt mycket retro-trend i det hela. Och sen så är det också mycket det här, mycket funktionsplagg, mycket så här kompression som ska hjälpa musklerna att liksom jobba lite extra. Jag vet inte riktigt hur det funkar. De drar alltså tillbaks. Att de här, om man känner på den, det är extremt mycket motstånd. Ja. Så när du tränar så ska de liksom hjälpa musklerna att få jobba lite extra. Men vet du, som, det här tror jag på. För jag har en kjol som är, går ner till knäna och den är jättetajt. Och jag får faktiskt träningsvärk i låren när jag har på mig den. Det, jo, men det där ska ju hjälpa till att det ska bli lättare, inte bli jobbigare, eller? Ja, men det ska nog bli jobbigare, tror jag. Alltså, man ska jobba lite mer. Man ska använda musklerna mer. Okej, okay. För mig vet ligen till exempel om du ska köra bänkpress och tävla i det, då drar du på en så tajt tröja så det liknar ingenting för att fokusera, alltså dra ihop muskelmassan på rätt ställe så att alla muskler hamnar... Där de ska vara, så du kan jobba som... Ja, det är väl lite så, tror jag. Ja, mer så liksom. Ja, men det finns ju många som har just vissa partier bara, där det finns de här banden som drar ihop. Ja, fattar. Så. Mycket sådär funktion i plaggen. Ja. Både i byxor och i toppar, liksom. Man känner på den här, det är samma grej här, att den är väldigt extremt mycket det ser tjock. Mot. Det de är väldigt tjocka. Problemet med den här det är att... Det känns inte skönt. Som tjej, om man drar på sig den, då får man ju typ ingen byst överhuvudtaget. Nej. Då blir det platt. Så det är lite, man får göra en avvägning. Men hur snygg man vill vara på gymmet. Ni kan väl fuska som med allt annat, det kan väl inte vara något problem. Ja, men det är vi bra på. Ja, spika upp ett par pattar, det är väl inget problem. Har vi några mer kläder vi vill titta på? Ja, men vi har allt möjligt här. Det är ju som jag sa innan, så är det mycket också det här att även modemärkena gör mycket plagg med sportplagg med funktionsdetaljer. Här har vi Gant. En liten väst. Ja. Det hade man ju inte gissat. Nej, men eller hur? Faktiskt. Men det är det som gäller. Alltså, just för att alltså, sportkläder säljer ju så himla bra, som jag sa tidigare. Gillar färgen så att alla vill vara med på alla vill ha ett litet hörn av den kakan. Man känner sig, jag gillar ju verkligen den trenden, men man kan känna sig lite allt som oftast lite nerklädd. För att man går i så att säga träningskläder. Förstår du hur jag menar? Även om de är fina och sådär, så känner man så här, fan, jag kan verkligen längta. Jag ser Jakob har skjorta idag, ska jag säga, fan, jag ska få dra på mig en skjorta. Live i kanal 5 och på radio. Vakna med Energy.